Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är Spår, där vi är ute och går med ett gäng trattar som trattar sig. Vi ska se om vi kan få de här nissarna med oss. Vi behöver ju evolvera och få lite mer DNA och mycket mer delar framförallt. Där rullar ert ägg iväg. Hör du, baby, I'm monkey. Kan vi sjunga lite? Bra där. Oj, oj. Bam, tack så mycket. Där är någon som äter på någon. Rarara. Alfa, där är vanlig. Hej, hej. Vill du sjunga? Det är att du sjunger och inte något annat fianteri nu. Du dansar. Dansa funkar. Och så en sång på det. Nej, det där kan inte jag göra, så jag får dansa lite. Kanske klarar den då genom en sång. Ja då. Tack så mycket. Bam. Blue ink tröjt. Vad har vi här då? Här är, de här trattarna är vi. Nu händer det något. Hallå. Kan ni flyga? Mätt i årskur. Run for your life. Oj, oj, bom, bom. En del. Gäller att prioritera. För de där nissarna, vad har vi här då? Det är de där äckliga trattarna. Är det klart nu? Hej, jag tänkte bli vän med er. Hej, Arda. Ardar allies redan, idiot. Då menar jag mig själv och inte Ardas. Där är vi Houndlion. Hur mår ni då? Två stycken. Hej hej. Jag vill sjunga för er. Kan du gå upp här bara, snälla lilla vän? Hej hej. Vad ska ni göra? Sjunga, men det är jag bra på, ser du. Hälften av det är liksom i sång. Och så dansen. Jag har inga problem. Thank you. Ta med dig också här, körde. Hej, hej. Dansa. Inga problem. Och så dansa. Så är jag. Mer DNA till mig. Tanken är att vi ska göra någon typ av mänsklig, tror jag. Till slut. Kan vi ta med er? Nu ska vi se. Är ni duktiga på något sätt? Jag vet inte. Hej, hej. Ta det lugnt här. Men ni sjunger. Kan jag få sjunga också? Ja, nu tryckte jag fel. Det var inte meningen. Nej, där blev han arg. Nu går vi, nu går vi. Det här var inte roligt. Hallå, ursäkta. Åh, en del. Prioriteringar. Och där dog vi. Åh, hård trapp. Men vi fick delen i alla fall. Ja, då kom vi till hemmet så vi kan använda våra DNA-poäng. Pop. Hej, du. Nu ska vi para oss lite. Bam. Människa, ja. Ta bort dig. Och ta bort dig. Ta bort huvudet. Ta bort ögonen. Och sen ska vi göra dig till. Jag sa ju faktiskt fel att det var 7 kotor hos en människa. Det är 33 totalt. Och det är inklusive halskotor då. Så att vi gör något sånt här. Och så ska vi försöka skapa någon typ av överkropp här först. Vi har en hals. 1, 2, 3. Det kommer bli jätteabsurt om jag försöker ens med kotor och göra rätt. Försöker göra det hyfsat bra här. Och sen så har vi en höft här. Det ser ut som en bajskorv. Och inga problem. Här har vi i alla fall en början på en kropp. Men vi har ju liksom inget bra huvud än. Det är det. Det är liksom bäverhuvudet här.
Vi får göra bävergubbar då tills vidare. Smalnar av lite här. Tänker jag mig. Sen då behöver vi ben. Nej, inte fötter bara. Vi behöver ben. Jag vet inte riktigt vad som blir bäst. Och påbörja. Det måste nästan vara en sån där fot. Så. Ska vi höja lite här. För att grejen är ju att en människas ben är ju ganska långa. Då måste vi buffa upp dem här lite mer höft. Lite mer lår. Så. Så gör vi så här att de här får gå ihop till en liten rumpa. Det kan bli tratt när vi går sen. Vi får se. Det löser vi. Vi löser det. Dance level 5. Vi behöver ju det tills vidare liksom. Och sen behöver vi arm. Och då tänker jag mig faktiskt att det där är nog mikling en bra arm. Och en människas armar går väl ner till höften ungefär. Så att det är liksom något sånt här man får göra. Så får vi ta och buffa upp han lite här. Så, så ska vi ha händer. Har vi råd med för händer? Det är typ mänskliga händer här faktiskt. Hopp. Sen skulle jag vilja ändra den där lite, men man kan inte få allt. Det, han kommer gå som en idiot. Är det allt att kopiera? Det ska finnas någon knapp som man trycker för att kunna placera lite var som helst. Ja, det får vara så där tills jag kommer på vara lite större huvud kanske. Bob. Vi behöver ögonen då. Det har vi inte råd med. För att vi har så dyra fötter säkert. Du får ta såna här fötter tills vidare. Vilka äckliga ögon. Så. Lite tajtare där. Sen ska vi se. Då har vi pose och dans och sång. Vi skulle behöva charm också. Bara för sakens skull. Vad är det dyraste charmen vi kan ta? Det är du här. Då behöver vi för att skaffa poängen igen. Och sen ska vi painta dig. Och då vet jag redan paint mode som ser helt okej ut. Och det är den. Dina händer är typ inverterade. Jag vet inte varför. Jag kanske ska... Det ser ut som en riktig seriefigur det här. Ta dina händer. Och så roterar vi dem lite så bara. Du ser lite framåtlutad ut tycker jag. Hörru du, om vi kan få tag i din... Sen är det egentligen den här som ska puta ut lite och du ner så. Och det är väl så att människans ryggrad är lite som ett S. Det är inte exakt som ett S, men... Sen ska du... Måste få lite hals. Jag vet inte. Hur går du nu då? Dum-ba-dum-ba-dum-ba-dum-bum. Ja, sötna teater, du får duga så där tills vidare. För vi måste alliera oss med folk så vi hittar mer delar. Det är jättetydligt. Men det här är hittills det mänskligaste jag har gjort, tror jag. Även om det är ett bäverhuvud, liksom. Gud vad gula tänder du fick. Sen, vi tänkte riktigt om gången. Så jag hade rullt i mat. Armarna får vi nog ta och ändra på. Det är sånt som händer. Får vi stigen här och ser om vi hittar nästa bas. Här de är, oj. Ni är elaka. Men vi gör så här. Hej, hej. Jag vet att ni är elaka. Inte attackera. Så jag. Tack så mycket. Och så gör vi barnet här lite snällt kanske. Barnet så. Se inte den där. Nej, fel. Åh, idiot. Sylferna, eller vad heter de? Slyfferna. Ja, jag vet att ni blir upprörda där. Jag lovar att dansa nästa gång. Jag vill bara ha de här friendly. Kom igen. Dansa, dansa, dansa. Jag tror vi klarar den då, va?
Man gillade att dansa. Blir vi neutrala nu kanske? Ja, tack. Då fick vi en liten grej här. Tänkte, vart hade vi bebisen? Där. Gud vad du ser ut jämfört med de andra. Hej, hej. Pose. Och dans. Kanske blir lite vänner med de här också, vad snällt. Bam. Thank you very much. Jag kommer behöva folket säga hej till er, vet du. Hej, hej. Vad vill du då? Ni vill dansa, ja. Inga problem. Det fixar jag, ser du. Och sjunga, inga problem heller. Och så blir vi allierade, så får vi 40 DNA, vad trevligt. Haha! En ny hjärna! Det vill jag gärna ha! Alltså, de armarna blev lite sämst, kanske. Jag skulle egentligen vilja en, två, ja, tre leder då. Och sen kanske dra bort så att axeln, egentligen fyra leders. Så man kan få en axel bättre. Tack! Vill ni hänga med i mitt... Nej, ni var ju värdelösa. Gå vidare. Usch, vad ni ser ut och håller på. Vad är vi här då, små drötta demonus? Hur många demonus behöver vi? 3 stycken demonus. Oh, jävlar, hej vargen. Okej, vi fortsätter gå. Let's keep going. Vad är vi här då? Ozdoddy. Hello Ozdoddy. Hej hej. Vi är däggdjur, vad är ni? Trattfåglar. Okej, visa vad ni kan. Det står i cirkel runt han och håller på. Vi kan också. Titt. Ska vi sjunga lite? Dansa lite. Okej, men det kan vi. Inga problem. Och... Hej! Vad är detta nu då? Ah, det är solen som går ner vid träd. Det var därför skuggan kom. Bebisen! Hördu, bebisen! Kan jag få tala med dig? Det går lite snabbare med bebisarna. Dansa. Fel knapp. Okej, sorry. Vi ses. Vad är vi här borta då? Sharkosaurus. Ursäkta, jag ska bara låna den här. Thank you. Här borta ska vi ha något nytt också. Sötgödsnöte! Jag tar... Tackar vi för. Och hej. Topic. Fick vi med då? The Tauntlet. Och ett öga till. Vi fortsätter neråt här då. Hello? Vagbehur. Ni har lite delar jag vill ha. Hej, det är en del. Upp. Badger Bear. Hade jag haft den här så hade jag kunnat sirena dem liksom. Till att göra dem lite lugna. De aggressiva arterna. Ultraroffler. Rolfer. Vad är det som låter här? Hör du låter? Är det någon gamla skelett som ligger och skräpar? Hello? Galrock. Hello Galrock. Ta det lite lugnt. Och så blev vi attackerade. Tratt Galrock. Stygg Galrock.
Ta dina delar och så springer vi. Gallrock, sluta nu. Stygg Gallrock. Jag har en del. Jag hade mycket delar. Ja, det är nästan värt att dö här bara för att få delarna. Där dog vi. Fick ett par nya händer. Bam. Backa lite i DNA då, eller vad händer? Heel toe. Vad är du för tratt då? Ända här borta. Åh, hård. Får vi springa då. Men vi har ju någon vi inte har. Vi behöver en ny stam också i och för sig. Migrate to a new nest. 50 points. Har inte jag tagit er? Du var ful. Hej. Kan ni hjälpa mig? Har ni en bebis jag kan betala med? Hej, hej. Det där lät väl till. Ursäkta. Bebisen. Vilken är det nu? Är det Pose? Nej, det var Charm. Okej. Nu är de besvikna på mig. Sjung lite då. Nu trycker jag samma knapp igen, idiot. Är du besviken på mig? Men jag kan ge mig en chans till, snälla. Hörru, snälla. Jag lovar att trycka på 3 nästa gång du gör så. Men jag är dålig på det, men det är en annan historia. Ska du bara göra det här? Kan jag nu inte sjunga eller något? Hård. Vad har vi här då? Simurgling. Vi går ut och vandrar efter delar då. Nej, men inte attackera. Det har vi inte kommit överens om. Sluta med det. Nej, det blev knockat. Och där blev det. Alltså jädra hyenor. Fast ni var snygga. Hörru du. Ja, jag tryckte fel knapp. Jag tryckte för snabbt. Förlåt. Ja, vad ful du var när du var arg. Hörru. Ska försöka igen. Yay. Snällt att du ville följa med mig. Låt som era pelikan. Ni kan ju följa med mig också kanske. Du. I monkey. Har du lust att följa med? Jo, jo! Thank you! Oh, ja. Till nästa, så att säga. Apan bryr inte om det. Hej, hej! Det ser så jädra läskigt ut. Gud, det blåser. Ostodi, hej hej. Där kom några mursar igen. De såg jätteäckliga ut. Vi bara passerar. Men är det 40 gratis, 50 gratis DNA liksom, bara genom att gå hit? Det är det värt. Vad har vi här då? Hell's Abomination. Ni har en del. Jag lånar den. 5 bones. Du, vad är du vad då, Semplish? Jag ska bara låna er. Ja, apan, kan du skydda mig så tar den här delen. Och även den här delen, tänkte jag. Ja, inte döda mig nu. Jag är så nära.
får jag sätta på vingar och flyga annars. Ja, inte dö. Nu kommer jag spotta ihjäl mig. Hål. Hjälp. Erkänner jag igen. Snabbare. Hej. Fan vad alla är arga då. Här är det Wurbles. 4 HP kvar. Inga problem. Fel nästa, men vi vill bara hit och hila. Vad är det för något då? Rogue Riders. Rogue har väl 200 HP typ. Och ni är tretan. Hopp. Jag vill ha mat. Tack. Hej. Gud vad ni var äckliga. Ja, jag ska äta. Min apa dog tror jag. Ni är väl också arga eller? Ja. Ät så. Nu står han och kaxar sig. Åh, hål! Hur går han? Vad gör han? Kommer vi upp här? Nej! Du är så dålig! Det är så mycket delar överallt jag vill ha. Vart var mitt näst då? Ja, jag förstår du är jättearg. Hej, du var ful. Hallå, nästet. Vart är du någonstans, lilla nästet? Jag vill bara ta och ett barn. Hallå, ja. Ni var arga också. Där ser vi hemmet. Känns som jag har bara gått runt då och inte fått alls. Hej. Får jag vara med er och leka? Joho! Jag får vara med och leka, vad trevligt! Haha! Familjen bäver ut och går. Ska vi faktiskt sätta på vingar här. Har vi någon att para oss med här nu då? Tack. Bara för att kunna transportera oss lite snabbare, för det går otroligt segt. Wings, please. Kolla. Minimala små vingar här. Så kan man sätta dem här inne i kroppen egentligen. Och då syns inte de när man flyger. Det är jätteroligt. Som en humla. Du borde inte kunna flyga, men det ska du kunna. kan vi byta fötter kanske? Ja, det kunde vi. Alltså vi, för att låsa upp mer delar tror vi faktiskt gör så här. Du får ankfötter tills vidare. Nu blir du en jädra hybrid av saker och ting. Här hade vi en del. Du kan få krabbklor också. Nu ser du ut som jag vet inte vad. Hur är det med huvuden här då? Ja, vi tar och tar bort det huvudet, så tar vi sista fågelhuvudet där också. Jag tror när man har delarna aktiverade så känns det som att... man får den delen liksom. Nu gör vi det bara fult. För fulhetens skull. Och jädra vad äckligt det blev. Det ser nästan ut som munnar. Om vi gör så här. Ögonen i nacken här ser du. Fy vad äckligt. Okej. men inte därför vi är. Gud vad DNA-poäng vi fick när vi slaskade bort fötterna där. Du hade lite charm här, så att du... En svans kanske? Charm, tack. Schmack. Då får du vara lite så här. Donk. Det var också charm. Sätt... ut det här bara för att lite hälsa vill vi ha. Mer hälsa och charm. Pom. Lite skägg. Vi druttar bara ut saker nu för att kunna få
ultimatisera det här. Hur ser det ut här då? Oj, oj, oj. Stor ryggsköld där. Nu är det en demon mer. Horrorlump, varsågod. Du är äcklig. Ska vi ha något att slåss med kanske? Det behöver vi egentligen inte. Känner jag. Jag får två ögon där också. Nu börjar vi nog inte kunna bygga så mycket mer. Skulle vilja ha arm på arm. Har vi råd med en hand? Grubbig stabber här. Sen skulle jag egentligen vilja ta bort simhuden här. Jag hoppas att det går lite vettigare. Så att Matsiate, du ser ut som jag vet inte vad nu. Vi ska göra om den när vi är klara med det här steget. Så att nu var det bara att trycka ut saker. Gud vad du ser ut. Ja, nu kan vi flyga i alla fall, vad trevligt. Vi ska med oss ett par nixar. Vi kan sprinta också, det är också skönt. Hej, hej, hej. Hör du? Hör du? Du ska också med. Alla ska med. Helt knapp. Men det gick bra ändå. Vi är så duktiga på det där. Han blir imponerad ändå, vet du. Ja, du blir lite arg nu. Men jävlar vad arg du blev. Ja, det spelar ingen roll. Han enkar på ändå, va? Yay. Hopp. Vilka är ni då? Ja, er kan vi hoppa över. Oj. Hej, hej, hej. Stora ni var. Vad coola ni var. Jag vill sjunga lite för er. Hej. Nu är inte jag så bra på sånt här längre. Men ni var skitcoola. Paus va? Sluta pausa. Ni är för bra på det här. Ah, ja, vi får skaffa delar då. Hallå? Där har vi något. Ni varje. Vi hoppar över er. Där har vi delar. Kan du få flyga över det här eller? Nej, tydligen inte. Sprinta förbi här då. Det är arga saker överallt. Krogan. Hello Krogan. Vad är ni? Du då? Rogue Stag Whale. Hej, vill jag ha med mig mitt crew faktiskt. Hej hej. Vad söta ni var. Ni ser jättetrötta ut. Vad kan ni då? Vi... Jag kan inte dansa. Varför kan jag inte dansa? Kan inte ni sjunga en gång till då? Det här kommer inte gå bra. Trädigt. På återseende. Jag vill bara ha era delar egentligen. Hopp. 70 DNA för Velociraptor. Ah,
I'm the top of the world. Om vi kommer upp här. Det är rymdskeppet. Fel, va? Här står du, Pippi Pelikan, vad jobbig. Vad har den här delen, så är det. Du får skrika hur mycket du vill så länge du inte dödar mig. Det var en stor fisk. Hornsface. Nytt öga. Åhå! Farligt, farligt. Hej, hej, hej. Frobbit. Blandning mellan groda och hobbit. Please don't hurt me. No more, no more. Vad är vi här då? Mer såna här, fast med purpelögon. Rogue Swifter. Ska vi tala med dig? Hej, hej. Jag vill bara sjunga lite för dig. Charm? Klarar vi den som bedräkten. Ta bort dig då. Hopp. Haha! Thank you! Välkommen. Nu, hörru du, inte springa iväg nu när jag har dig. Varför kommer jag inte göra UFO? Kan inte alla bara ta det lite lugnt nu, va? Chilla lite. Jag kan inte hjälpa dem. Gud vad du såg ut. Dräglade du precis där? Då vill jag äta lite. Nämen. Ja, vi drar härifrån. Upp och upp. Vad är det för UFO som är ute och flyger? Oh, jävlar, jag tror det var buskar som... Oh, jädrar! Trattokåren! Kommer ni ihåg den? Den är epic! Ja, snygg den bra. Det är jag som är vikten i och för sig, men... Hej, hej. Jag vill bara ha den här delen. Jag vet att du kommer döda mig nu, men... Och jag vill ha den här delen också. Du har så många fina delar. Hej. Gud vad du har hackat upp det i ditt morrande, du. Det är ännu mer sådana här, fast med röda ögon. Det är någon som har haft en field day med någon där. Janep. Jag är hungrig igen. Får ju lite delar i alla fall. Oh, hej. Hubba hubba. Hörru, flyg, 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 flyg. Och där dör jag. I luften. Stackarn. Ja. Vi fick en del delar. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gjort det.